Hello, what's your mom? Sara, jag sitter och blir så här snällt. Kör bara. Vad ser jag på ditt hår, Gunther? Cool. Oj, ursäkta kakor. Ja, var det bara ni som skulle komma då? Ja, min mamma jobbar. Min mamma jobbar ju. Och så ingen annan liksom. Hon tänker knappast komma, även om hon var ledig. Hon är liksom mamma. Det vet jag ju. Så hon kommer knappast. Hon vill inte dansa, hon kommer inte då. Hallå. Förlåt. Jag råkar paja ljuset. Sluta med det där. Okej, förlåt. Hej då.